Tjena, välkommen till Dynamikus nationsguide. Idag besöker vi Värmlands nation och vi ska få hjälp av Tor Berglind som är ämbetsverkare på nationen. Han ska hjälpa oss att lära känna nationen lite bättre. Häng med! Förutom vår fredagsklubb då, så har vi en fantastisk pub som öppnar alla dagar i veckan förutom söndagar. Är man sugen på något lite sötare har vi också söndagsfika varje söndag mellan 12 och 15 som man kan komma på. Och sen självklart frukost varje morgon. Det finns många olika ämbeten man kan söka till. Bland annat kan man stå i baren och blanda en drink, sätta upp affischer eller skriva roliga artiklar i tidningen. Annars kan man gå med i någon av våra föreningar. Bland annat har vi en idrottsförening, kören, en spexförening som är knutna till nationen. Vi har både korridorsrum och lägenheter ganska centralt nära i Galutis, men också ett stort hus i Ekoparken. Värmlands nations bostadskö baseras på antalet tagna högskolepoäng så länge man varit medlem i nationen. Plus ämbetsmannapoäng om man har engagerat sig under tiden. Och bostadskön uppdateras varje termin så man kan söka varje halvår. Och normalt sett brukar det vara väldigt kort kö. Vi har inte lika många bostäder som andra nationer, men det är oftast inte så många som söker bostad genom Värmlands. Och vill man söka bostad så fyller man enkelt i en blankett och lämnar in så man kan titta på nationens hemsida värmlandsnation.se. Någonting som är speciellt för Värmlands är våran maskeradgask vi har varje höst. Biljetterna brukar till slut väldigt fort och det är en fantastisk kväll där alla klär ut sig och hela huset pyntas upp.